sant eller falskt? Är Pumi en hundras, ja eller nej? Klart det är. Ja. Sant eller falskt, är Pumi en hundras eller inte? Pubis. Pumi. Pumi, det är en hundras. Lina, falskt, sant eller falskt, är Pumi en hundras eller inte? Pumi. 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 Jag vet inte. Jag tror jag. Sant eller falskt, är Pumi en hundras eller inte? Ja, det är det. Fast eller sant, är Pumi en hundras eller inte? Det är en hundras. Den är släkt med pudeln, men det är absolut inte en pudel. Men det är en hund. Sant eller falskt, är Pumi en hundras eller inte? Jag kan ingenting om hundar. Jag har ju precis sagt det. Hundar, couldn't care less. Ja, sant eller falskt? Men sant är det ju, hallå. Jag har precis sagt det. So people, I give you a rainy day in Stockholm.